allihopa. Eftersom vi inte kan träffas och ha smash på några latin så tänker jag att jag ska ge er pysseltips på någonting ni kan pyssla hemma. Och jag tänkte att idag ska jag tipsa er om att göra trolldeg. Trolldeg, det är en egen lera typ som du kan göra med saker som finns hemma. Och så kan man göra egna figurer. Och jag tänkte visa er lite tips kring det där. Och jag har gjort en egen trolldeg här. Och för att göra trolldeg, då tar du en bunke. Och i den bunken så blandar du 2 deciliter vetemjöl, 1 deciliter salt, 1 deciliter vatten och 1 matsked rapsolja eller matolja. Så blandar du det här till en deg och degen kan ibland bli lite lös. Då får man hälla i lite extra mjöl så den ska vara så här bra och skön att liksom jobba med. Så får man dega runt den tills du får en sån här bra deg. Och då kan du göra lite olika figurer. Och eftersom vi är mitt uppe i vårt påsktema på Smash så tänker jag att det finns vissa figurer som kanske är lite kopplade till det som man kan göra. Till exempel så tänker jag att man kan göra kors. Det kan man göra kors på olika sätt beroende på hur stora man vill ha eller små eller sådär och vad man vill göra med det. Men ett sätt att göra kors det är ju liksom att göra forma 2 sådana här. Här har vi en bit som är den stora biten. Och så tar man en till bit av leran som är lite mindre då. Och försöker som rulla och forma den andra biten. Så kan man typ bara trycka på den så här. Så får man ett kors. Och jag har faktiskt gjort några i förväg som redan har torkat. Så här är ett kors jag har gjort. Det gjorde jag på det sättet. Sen har jag gjort det här korset också. Och det korset gjorde jag annorlunda. Då tog jag degen. Rullade ut det till en liten liksom, degplopp bit. Vad man kallar det för. Och så använde jag mig av en vanlig matkniv. Och skar ut bitar. Lite som man skulle ju haft pepparkaksmått. Om man har en pepparkaksmått hemma kan man använda dem. Men annars så kan man liksom använda kniven och andra grejer som man har hemma. Skära ut och forma det till ett kors. Kan man använda sina fingrar och göra lite fint i kanten och sådär om man vill. Sen tänkte jag att man kan använda de här korsen som halsband. Eller kanske som hängen i påskriset eller sådär. Så då har jag gjort hål. Och ett smidigt sätt att göra hål i saltdeg eller trolldeg är att använda sugrör. Ta ett sugrör. Och så trycker du ner det sugröret där du vill ha hålet. Snurra lite så får du bort den leran som är just där. Det finns olika stora sugrör man kan använda beroende på hur stort hål man vill ha och sådär. Och vilka sugrör du har hemma såklart. Sen så har jag också gjort hjärtan. Format mina händer så bit som hjärtan. Har du pepparkaksmått hemma, använd det. Jag har bara gjort en sån här liten rund. Och sen när man har gjort dem så tar man en plåt med bakplåtspapper. Lägger figurerna försiktigt på plåten. Och sen ska de stå i ugnen på 100 grader i 2-4 timmar. Det är länge. Så man får liksom skjutsa in dem i ugnen, sen kanske gå ut och sparka lite fotboll. Sen komma tillbaka hem när de har torkat. Och då blir de så här hårda. Då kan man se på baksidan lite, så här, har de torkat rakt igenom eller inte. Om man vill kan man nu måla dem. Om man inte har färg hemma, då kanske man hade haft karamellfärg eller hushållsfärg hemma. Då kan man blanda ner det direkt i degen tillsammans med vattnet. Men jag hittade lite färg här hemma hos mig. Så jag har målat några stycken här. Då gjorde jag en sån här rund. Så jag målade guldig och sen så korslika med hjärta. För att påminna mig om att påsken, att Jesus stod på korset, det handlar ju om Guds kärlek till oss. Här är ett hjärta som jag målade rött och sen så ritade jag ett kors på. Det kanske man kan hänga någonstans här för att påminna sig om det. Och här är ett kors jag har gjort som jag har målat silvrigt och så hittade jag lite snöre hemma. Så jag tänkte på det är lagom långt att ha som halsband. Så. Sen gjorde jag en sånt här korslika med hjärta utan hål.
Men jag tänker att den kanske man kan lägga i en krukväxt eller lägga på bordet hemma någonstans. Eller limma fast på en magnet om man har magneter hemma och sätta på kylskåpet. Man kan göra jättemycket saker med trolldeg. Så kolla vad du har hemma. Jag hittar liksom såna här bara snören som har kommit med i olika, när jag har fått presenter. Eller många såna här snören är sånt som faktiskt på en del kläder, du vet, sitter fast här bak. Då kan man klippa bort dem så har man ganska fina sidenband. Och för att sätta fast dem så är ett smart sätt att vika den dubbel så här. Trycka igenom båda samtidigt i hålet. Då får man hålet där, öglan, snöret där. Då kan man bara dra igenom snöret i den öglan. Så sitter det fast. Och så kan man göra en knut här uppe. Knutar kan ibland vara lite svårt, så om du inte vet hur du ska göra dem så fråga någon vuxen eller någon kompis. Så kan man knyta tillsammans. Så trolldeg, det är ett superroligt sätt att kunna dels sitta och bara dega och göra en massa olika figurer. Sen torka det i ugnen och sen måla. Så kan man liksom hålla på med pysslet flera dagar nästan till och med. Och man kan faktiskt spara degen också. Att lägg det i en plastpåse, knyt om, så kan du använda det dagen efter. Hoppas ni får till många fina figurer och halsband och liknande med eran trolldeg. Så hoppas jag att ni får en härlig vecka med mycket pyssel och med mycket Jesus. Hej då!